För det är egentligen upp till de här hur länge ni känner för att stanna, om ni ska göra något annat. Det är ju därför man vill se John Guidetti rappa. Vågar du? Ja, jag vågar, men då vill jag hela laget ska sjunga med mig också. Kör då! Ja, vi kör. Ni får sjunga med mig. Va? Känner ni vibbarna? Det ligger något i luften, nu vänder ju vindarna. Oh, killarna är redo för att överkomma hindrarna. Så jalla, nu vi kör, alla fansen är med. Saluterar i honnör, hälsa fransmän farväl. Mina landsmän är här och kommer klara denna kampen så väl. För vi är supergudet i nummer 10, han är vild. Reppar Västerort tillsammans med Milosevic. Samma lag som vi har Isak till Lillak. Det är klart vi kommer vinna med stil. Så vi kan ge upp, de andra se upp. Dalle, vamo, inget är för tufft med våran trupp. Så låt oss döda hela dödens grupp. Som vi sjunger vi. Vi tog oss hit och om vi hjälps åt är ingenting för svårt att uppnå. För vi är Nya Sverige. Vad sa vi? Vad är vi? Nya Sverige. Vad är vi för något? Nya Sverige. Vad är vi för något? Nya Sverige. Jag hör inte, vad är vi? Nya Sverige. Vad är vi? Nya Sverige. Vad är vi? Nya Sverige. Tack så mycket.